Ja, vi har kollat på Matkomas kanal när de käkar 2 stycken margaritas på 4 minuter. Och i det klippet så säger de att... 1, 2, 3. Ja. Åh, oh, fy fan. 59, under 4. Oh, fast det här är ju rätt, alltså under 4 minuter, en pizza, det är ju rätt fort ändå alltså. Jag tror inte det är många av de här som tittar som kan slå det. Jo, testa, herregud. Ja, bevisa att ni kan bättre. Ja, gärna det. Och om ni länkar någon av er som har gjort det, så lovar att vi gör om det bättre. Ska ja, behöva. Ja, bevisar ni oss att ni kan det bättre än vad vi kan, då ska vi öva. Ja, då kommer vi slå er. Ja, och vi ska slå världsrekordet nu. Jag har tagit in ett proffs. Han äter så jävla fort. Så det är helt sjukt. Han äter en pizza snabbare än de gör när han sitter och tittar på TV. Så att reglerna är att det ska vara en margarita. Den här är lite stor. Jag hade velat att den var i den, men skitsamma. Den ska vara 12 tum. Jag har inte mätt den här. Den här är större. Den här är fan mycket mer. 12 tum är 30 cm. Den här är typ 40 cm. Men det bjuder vi på. Jag ska slicea min i 4 bitar. Och du skulle bara vika ihop din, eller? Ja, ja. Från alla kanter. Ja. Tiden börjar när maten hamnar emot mun, liksom. Så det är 20 minuter. Jag tror det är det bästa. Börja inte äta, för fan. Det är så jävla impulsivt. Säger hon. Okej, så... Ja, vi lägger till en tidtagare ur i klippet sen. Så, vänta, jag måste känna lite på det. Hur fan ska man? Vänta. Jag tror jag gör bara så här, ja. Gör så. Slice. Och du gör sådär, du? Ja, jag tror det. Jag blir så jävla fett. Det är så jävla läskigt om jag gör fel. Okej. Okay. Är du med, eller? Ja. Vi ska alltså slå 4 minuter. Ja. Och världsrekordet är 27 sekunder. Ja. Vänta, jag ska nu. Okej. 1, 2, nu. Mun måste vara helt tom. Åh, jävla nervös jag är. Skakig hoppa. Kom här, kör nu. Kämpa. Ät nu, fort. Ät. Fort. Fokus, ät. Snart i mål. Sverige, kom igen. Kom igen, Sverige. Fokus. Sverige. Det var så jävla bra. Titta vad nervös. Jag trodde inte jag skulle klara det. Men du måste ha klarat tiden va? Ja, det är lätt att du har gjort. Ja, herregud. Inga problem. Oh. Ja, i alla fall. Nu ska Matkoma göra det här igen. Slå våran tid. Patriks tid. Eller våran. Vilket blir det? Det blir det bådans tid blir det då. Jävla skit att du har. Vi tar den bästa. Slå Patriks tid. Vi utmanar Matkoma och Hoffa Kaos och äta upp en margarita. Den ska vara 12 tum eller större på snabbare tid än vad Patrik gjorde. Ja. Det blir bra. Ha det bra. Hej. Tja.